I förra avsnittet kollade vi på hur vi anslöt en sån här trådlös skrivare till vårt trådlösa nätverk och även hur vi skrev ut via AirPrint. Mm. Och då nämnde jag någonting som heter Google Cloud Print och det är Googles motsvarighet till AirPrint. Google Cloud Print fungerar på ungefär samma sätt som AirPrint gjorde i förra filmen vi kollade på, men det finns inte samma inbyggda systemstöd för det i iOS som det gör för AirPrint. Däremot finns det många appar till både iOS och Android som kan skriva ut via Google Cloud Print. Och en av fördelarna med Google Cloud Print det är att jag inte behöver vara på samma lokala nätverk för att skriva ut. Jag kopplar istället min skrivare till mitt Google-konto och sen kan jag skriva ut på den oavsett var i världen jag befinner mig. Det kan jag inte göra med AirPrint, då måste jag vara på samma lokala nätverk. Det finns två sätt att ansluta en skrivare till Google Cloud Services eller Print Services. Och det ena sättet är att koppla den till en dator och dela ut den via den datorn. Men det har den stora nackdelen att det bara fungerar under förutsättning att den datorn är påslagen. Den här skrivaren har inbyggt stöd för Google Cloud Print och det innebär att vi kan koppla upp den direkt mot internet och behöver inte ha någon dator igång för att kunna skriva ut från till exempel vår iPad var än i världen vi är. Precis. Så, nu är den här inte kopplad till något konto. Så jag skulle vilja att du kopplar den till mitt Google-konto. Ja, absolut. Viktigt här när man konfigurerar det är att datorn är uppkopplad på samma nätverk som skrivaren. Och det behöver inte vara senare, men just när vi konfigurerar. Och då är vi inne i Google Chrome och vi går in i inställningarna. Vi scrollar allra längst ner och där finns vissa avancerade inställningar. Och sen ska vi leta efter Google Cloud Print. Ska ha en egen rubrik här. Där har vi den. Hantera trycker vi på. Och där har vår skrivare redan dykt upp som en ny enhet. Och till höger om den kan vi välja att registrera. Och då bekräftar vi att vi vill registrera den. Då skrivs det ut ett dokument. Ja. Och här står det att det är kopplat till min skrivare att jag ska inom 2 minuter eller kopplat till mitt Google-konto och jag ska trycka på symbolen som är den som blinkar. Så. Så. Så ska det bekräftas här också. Mm. Så där, då ligger den under mina enheter. Ja. Perfekt. Mm. Ska vi testa och skriva ut från iPaden? Den skriver ut någonting nu också. Det är kanske bara en bekräftelse. Ja, skriva registrering är slutförd. Mycket vackert. Mycket bra. Ja. Men då tror jag att vi tar... Det är inte mer att göra här nu va? Nej, det är färdigt. Bra. Då tror jag att vi tar och kopplar över så att vi har iPaden som visning istället. Så kan vi se vad det är vi gör på iPaden också. Mm. Så 2 sekunder bara. Och nu bör iPaden vara i bild istället. Ja, och då ska vi hitta Google Docs. Ja. För vi vill skriva ut ett dokument. Och här har vi ett dokument med just skrivaren. Mm. Vi väljer förhandsgranskning. Där läser in dokumentet. Sedan väljer vi skriva ut. Och där får vi då välja Google Cloud Print eller AirPrint. Mm. Och den här gången väljer vi Google Cloud Print. Där har vi vår skrivare som vi precis la till. Mm. Och så väljer vi att skriva ut i färg också. Sådär, skriv ut. Perfekt. Jättefint. Där kom den. Bra! Så enkelt är det att skriva ut med Google Cloud Print och det kan vi alltså nu göra oavsett var i världen vi befinner oss. Har ni några frågor om Google Cloud Print så får ni jättegärna ställa dem i kommentarsfältet eller kontakta oss på sociala medier för nu finns vi ju lite överallt. Ja men precis, vi finns ju på Facebook, Instagram, Twitter, YouTube och Snapchat. Precis, så följ oss där om ni inte redan gör det och tack så mycket för att ni har kollat på den här filmen.